Det är Mats Simon som leder före Niklas Johansson från Ängelholm på en tredje plats. Hittar vi Hampus Östfeldt från Ängelholm. Fjärde platsen är nu Andreas Nilsson från Kungsbacka. Mats Simon, gammal elev som leder för. Det är den sista kurvan och det ser ut som att han håller sin ledning ganska bra här, men nu kommer han. Det var en som hittade en genväg vid sidan av här. Det var Niklas Johansson. Men här har vi... Oj, Mats Simo, det är Hampus Luster, det är Andreas Nilsson. Och på fjärde plats, jag kunde se vad det är Per Andersson från Malmö som gjorde det. Ska vi se om vi kan få ett litet hit här, 14-15-åringarna, om de har fått färdigt punkter.